Och jag vill bygga en fantastisk medlemsklubb med en miljon medlemmar och även mer. Jag ska visa här hur man kan ganska enkelt bygga en miljon medlemmar. Så Titta nu på mitt exempel. Vi behöver 21 stycken säljare som är beredda att jobba åtta månader. Och Ni får ju självklart betalt för att jobba. En säljare räknar vi med ska skaffa en restaurang i veckan, vilket är ganska enkelt. Själv har jag skaffat en, två, tre restauranger per dag ungefär eh, Om man ligger på två restauranger per dag är det normalt, men åtta. Köns eh, säljare som bara åtta månader och skaffar fyra restauranger per månad, gånger fyra då. Och så varje restaurang som de skaffar värver in drar in ungefär 30-35 medlemmar i veckan. Alltså gånger 35, eller gånger 30, tar har vi räkna lågt. Och det är de per vecka alltså, alltså är det gånger 52 veckor per år, gånger 52. Här är alltså 21 säljare som jobbar 8 månader och skaffar 4 medlemmar eh, restauranger per månad. Och restaurangerna skaffar 30 medlemmar per vecka i 52 veckor per år. Detta ger 1 miljon 48 320 medlemmar på ett år och åtta månader. Här kan vi alltså under två år skaffa över en miljon medlemmar. De här medlemmarna kommer i genomsnitt handla för minst 100 kronor i veckan. Så De kommer omsätta alltså minst 100 miljoner i veckan. Vill du vara med och bygga det här och tjäna pengar med oss? Då ska du kontakta oss Genom att skicka ett sms med ditt namn och jag vill bygga team till 0735 307474. Det är mitt telefonnummer så bygger vi ett team tillsammans. Jag söker alltså 21 duktiga medarbetare att sätta igång med och vi kan bygga ett väldigt framgångsrikt och ett av världens största medlemsrabattteam. Så välkommen att höra av dig.